Okej, det är bara att köra när du är redo. Ja, okej. Shut up and sit down. Vi är i utanför på vischan och vi ska träffa Gabby, ja. Som du har kontakt med på något sätt. Jajamän, som gör sånt här. Hon är hovslagare, ja. Bland annat. Hon bor där uppe. Och jag har för mig att hon har 900 hektar mark. Eller var det för att hon sa det till dig alldeles nyss när vi träffade henne? Kan vara så också. Ja. Många kanske tror att det är första mötet. Men då ska ni tänka så här, hur fick hon en mikrofon på sig? Ja, precis. Ja. Du får gå in, du känner ju henne lite grann. Ja. Knack, knack! Oj, oj, oj! Hallå! Mår du? Ja, vad bra. Skoldagens, hej. Simon. Ja. Här håller du hus? Ja! Ja. Vad gör du här? Här skor jag hästar. Det är huvudsaken liksom. Ja, sen så har vi lite andra tillställningar här också. Nu ska vi ha för andra året i rad ska vi ha en uttagning för svenska landslaget i hovslageri. Så att den uttagningen görs här då. För öppna klassen och för apprentice, alltså lärlingsklassen då. Och hur länge har du gjort det här? Jag gick ut 2015. Från skolan då som jag gick här i Sverige. Sen så fick jag jättebra kontakter under den tiden så att jag fortsatte utbilda mig kan jag säga. Så jag åkte tillbaka till England en del och där jag även hade gjort min praktik då. Så jag fortsatte liksom som att utvecklas och såg det som att jag inte riktigt var klar. För vi har bara, då hade vi en utbildning som bara var 2 år. Idag är den ju 3 år så det är lite bättre, men England till exempel, där har vi 5 år. Ni har säkert köpt springskor någon gång. Ja. Eller? Aldrig, men han har gjort. Och så har de tittat på dig lite grann hur du springer. Ja. Och hur du sätter ner dina fötter och sådär. Ja. Och så kanske du har fått en sula eller någonting. Ja, jo, jag menar. Ja, ja. Men, ja, och det är typ samma grej. Men det är ju här hovslageriet börjar då, antar jag. Ja. Här tar du och börjar banka. Från ett rakt stål, så vad innebär det egentligen? Vi har, de ligger här då. Så där ser det ut. Ja. Och så sen så de skorna som jag eventuellt kommer att spika på idag då, så ser ut så här då. Ja. Och de är smidda då från den här. Så. Och de har du gjort? Ja. Alltså står man verkligen och bankar? Det här känns ju ganska gammalmodigt. Det finns inte någon ny maskin som man bara så här, stoppar in den här i så bara... Jo. Ja. Det här är ju som till exempel en fabrikssko. Ja, okej. Okay. Ja. Den ser lite sunkigare ut än de här. Ja, vad schysst. Ja. Det kanske är. Men det är ju, det tar ju lite tid att göra ett par skor. Ja, alltså, jag tänker med det. Det tar ju ett par vanliga, det tar väl kanske 45 minuter då. Och så sen så ska det ju, då är det ett par. Ja. Och så sen så ska du göra ett par bakskor också. Och då är det ganska smidigt att ha fabriksskor. Det görs jättefina fabriksskor idag. Ja, okej. Ja. Så jag använder inte handsmidda skor varje dag. Nej, okej. Okay. Engelska har ju ett ord för de här som heter anvil. Yes. Men vad är det svenska ordet egentligen? Städ. Ja, det är så. Städ. Städ och så har du ju äschel. De här. Alltså äschel? Äscha. Ja, äscha. Är det samma sak som du? Ja. Ja, vad gör man med den? Det här värmer ju upp allting. Ja, titta. Alltså, just det. Så det här, den går ju på gasol. Sen så har du ju även koläschel. Men och det som är det fina med att driva eget företag tycker jag, det är ju faktiskt att jag skulle aldrig kunna ha den här möjligheten att få förvalta ett sånt här ställe om jag hade varit privatperson. För det blir på tok för dyrt liksom. Ja, just det. Men det ger en möjlighet att kunna utveckla hela verksamheten och göra som en sån här grej och att jag kan ta hit alla hovslagare från hela Sverige och ha en landslagsuttagning och även ha en kurs eller en föreläsning då i samband med det. Hur kom det sig att du drog igång? Alltså, för det här är ju inte ett litet ställe som man bara sitter på i skolbänken och tänker jag kanske ska starta ett företag. Nej. Så bara, finns det någon 900 hektars gård till salu? Jag tar studiebidraget, springer hit och drar igång. Liksom. Nej. Nej.
Jag var uppe i Åre, jobbade på en skidbutik. Jag hade dragit korsbandet för tredje gången och jag hade haft häst tidigare. Och då kände jag att jag skaffar en häst igen, för det är kul. Och så sen fanns det ingen hovslagare. Så då kände jag att då måste jag bli hovslagare. Alltså jag blev inspirerad av det. Vi gjorde ju pjäxor utifrån hur skidåkare stod på sina fötter och hur de utövar sporten. Och det är ju typ samma grej som vi gör för vi hovslagare. Och sen på den vägen är det. Jag har alltid vetat att jag vill bo på gård och jag har alltid varit intresserad av jakt. Så när det här dök upp så då körde jag. När du drog igång då som hovslagare, först gick du en utbildning. Och sen startar du företaget, gissar jag. Eller du kanske startar företaget först och sen den utbildning man betalar, eller är det en... CSN-berättigad här i Sverige. Och sen så, det är ju inte helt lätt att bara dra igång och hitta kunder. Och, alltså, hur funkade det? Hur gick det i början? Jag tog anställning hos en kille i Göteborg. Gjorde mitt gesällbrev och sådär. Och då kommer man ju in i den... liksom svängen. Man brukar ju räkna på ett år ungefär tills du har en full kundkrets. Men så när jag flyttade hit så var det ju så många hovslagare som visste att jag skulle komma hit. Som jobbade inom det här. Och då tog det mig ungefär 3 månader. Sen var jag fullbokad. Ja, det är så. Så att, det är ju en brist, kan jag säga, på alltså, utbildade hovslagare. Det ser ut som att man hänger saker. Ja, precis. Ja. Här inne har vi slakteriet då. Så när vi har haft jaktlycka så hänger vi in våra djur här. Här inne har vi då konferensdelen då. Så har vi en projektor och sådär så att man kan ha lite undervisning och sådär. Sen så har vi även haft femkamp här, så att vi har anordnat för vissa företag, så de kommer hit och så här, får göra lite typ farmen-grejer, såga stockar och eld och sånt där. Här har vi stallet då. Men inga hästar inne, alla är ute. Yes. 26 boxar totalt då, så att det är ganska stort stall ändå. Ja. Men då har ju du mycket att göra bara här. Alltså, nej, men den här biten arrenderar jag ut faktiskt. Ah. Och det som är smidigt, jag har ju några gästboxar här. Så då kommer de hit, lämnar hästen på morgonen och så sen så åker de och jobbar. Så sen kommer de hämta dem på eftermiddagen. Det är ganska smidigt och bra för dem. I och med att annars blir förlorad inkomst när de inte kan vara på sitt jobb. Så jag tänker på så här gamla tanter som går med såna här brott när jag hör dig. Jag fick såna här av mina svärföräldrar. Jag tyckte det var riktigt bra. Alltså det är så jävla stadigt. Det där är en pensionsvarning, så det heter duga. Förut pratade man om vuxenpoäng, men det där är fan pensionärspoäng. Ja. Men jag har ju en gammal själ, har vi konstaterat. Om du fick ändra någonting i företagsklimatet i Sverige, helt valfritt, vad skulle du vilja ändra då? Skatten. Skatten? Nej, men göra det lite lättare att anställa. Jag vet själv, efter att jag slutade min utbildning, kände jag att jag har bara fått verktygen. Jag har inte liksom fått någon struktur i hur jag jobbar. Eller, det var liksom mest bara tjup, ut ur boet och gör din grej. Liksom. Och jag lärde mig otroligt mycket när jag var i Göteborg som anställd. Och jobbade ett år och gjorde gesällbrevet. Jag tycker att det hade varit bra om det blev lite enklare, för det, löner är ju otroligt dyrt för ett företag. Ja, jo, precis. Man ser ju inte det när man bara får lön. Liksom, då nej, står det ju bara skatt 30%, men sen så är det liksom arbetsgivaravgift på det, precis, som är lika mycket. Jag brukar tänka så här, när jag betalar ut lön till mig själv, säger att jag ska ha ut 30, då kostar det företaget 60. Ja. För det är väldigt konstigt nu att man, när man pratar om sin lön. Egentligen borde det bara säga, vad har du i månadslön? Men jag har 60 000 liksom. Exakt. Bara, och sen så, men det är jävla mycket. Nej, men det är innan alla skatter. Ja, precis. Nu kollar vi på ridhuset då. Ja. Kom liten! Det här är ju även ridhus och slash liksom dressyrhall för hundarna när vi har hund...
hundkurser här också. Ta lite tid innan de här lamporna går igång. Men det är väldigt smidigt att är det dåligt väder så kan vi alltid fullfölja våra kurser. Liksom. Ja. Och jag har ju någon slags vision om framtiden att jag vill ha anställda. Mm. Och kunna skicka ut folk härifrån smedjan. De har varsin bil. De tar sin padda med smedje eller med schema på och så har man en större region som man ansvarar över. Ja. Mm. Det hade varit fräckt. Det är visionen. Ja, får vi hoppas att någon styrande politiker hör det här. Exakt. Det är ett önskemål här och fixar det här med arbetsgivaravgiften för gamla anställda. Ja, vad är det bästa med att driva företag då, tycker du? Det är ju absolut friheten. Det är väldigt sällan jag vaknar och känner att jag orkar inte idag. Nej. Utan det är ofta så här, åh vad spännande, undrar hur den där hästen ser ut i fötterna sen förra gången. Och det kan ju låta lustigt. Sen så är det väl just det också med att man kan ju inte riktigt ha semester. Och det är väl också någonting som jag känner att det skulle jag vilja kunna ändra på. Och det kan man förmodligen göra med att ha lite anställda om man turas om och sådär. Ja. Men jag och Simon kommer börja jobba för dig snart. Oh, vi ska bara gå en femårsutbildning i England. Precis. Där kommer effekten som du har lagt på. Vart är vi? Utanför Stallröje? Exakt. Och där är Gabby! Woho! Där är Gabby, yeah! Hej! Jag hade tänkt att du skulle komma in. Nej, men det är kanon. Nej, jag förstod nästan nu. Du är på ett kundbesök. Ja. Ja. Så här är det ju vanligast att jag åker ut då. Och skor till ute i stall då, till kund. Ja. Så, ja, du håller på här inne. Jajamän, det gör jag. Här har vi Lindy, heter hon. Tycker hästen liksom att det här är nice? Ja, eller? De flesta brukar tycka att det är riktigt det är gött. De blir lite ompysslade. Liksom. Ja. Alltså du lär ju vara så jävla stark, så jag tänker på. Ifall du gör det här, du gör 5 hästar om dagen. Ja, alltså i snitt då. Man måste tänka på kroppen. Alltså, känner du dig stark? Ja, ibland. Alltså, ja. Eller när jag jobbar, då känner jag mig ganska stark. Ja. Men sen så, du vet, så här, på kvällen när man kommer hem och ska lägga sig i soffan, då känner jag mig inte superstark. Om du fick ge ett tips till någon som funderar på att starta ett eget företag, vad skulle du ge för tips då? Se till att du gör någonting som du verkligen tycker är kul. Ja. Alltså något som du verkligen, verkligen brinner för. Det är ju ganska många timmar som du ska sitta vid skrivbordet och göra ganska tråkiga saker också. Ja. Men har du att du brinner för det, då kommer du komma väldigt långt på det. Och bli bra på det du gör. Mm. Ja, det går väl hand i hand. Ja, precis. Mm. Tycker att det är kul, då lägger du ner energin på att bli bra på det. Och det kommer bli ett resultat i ditt jobb. Det är ju så, när man börjar bli nöjd, när man börjar nöja sig med saker och ting, då är det nog dags att leta efter någonting annat. Ja. Mm. Det är bra tips. Ja. Mycket bra. Ja, Gabby, så här är det. Vi byter en sak med alla företagare som vi träffar. Eller ibland byter vi, ibland byter vi inte. Det beror lite grann på om du tycker att det här är spännande. Ja. Vi har börjat med en tonicflaska. Mm. Nu har vi ett väldigt, jag vet knappt vad det är själv, ska jag säga. Va? För det är ett väldigt avancerat så här, ljudsystem som för typ ljudnördar. Eller vad säger man? Fan, du, det var det här, men det var det här jag sa när vi skulle byta men, den här till oss. Ja. Vi kommer inte kunna presentera vad det är. Och jag sa att du är musiker så du ska liksom kunna det här. Ja, men, det är, men du så här. Har en fusklapp där. Vet du vad? Ja, jag har en liten fuskgrej. Jag har ju faktiskt avsnittet här som vi bara kan titta igenom. Men det finns bara en sån här i hela världen. Så att det är väldigt exklusivt. Det är väldigt exklusivt. Och det är som en ljudanläggning då. Det, så du kan lyssna på musik ifrån. Ja, men det är inte, det är inte. Skulle jag kunna ha den här? Ja, fast men det här är liksom en supernördgrej. Det är så här typ ett försteg till ett slutsteg. Och Rolls Royce av... Alltså Jakob som vanligkommare kan mycket mer om det här. Han står och garvar, han vet ingenting. Känner du att du vill ha lite mer information om de här grejerna? Eller har du fått allt som du behöver veta? Ja, men går det att använda det här, tänker jag? Alltså ha en ljudanläggning? Ja, det går. Men det är inga högtalare till det. Så att det är bara själva det som händer innan högtalarna. Jaha. Ja. Alltså det är lite lockande. Ja, det är mest bara för att det kostar så jävla mycket pengar. Jag vet att det finns ett, vi också. Att det finns ett i hela världen. Ja. Ja, titta här har du det.
typ så. Har du någonting så här som du känner spontant? Något som du kanske inte nyttjar så mycket? En häst? Har du en häst som står så vi kan ta? Ja. Nej, det har jag inte. Jag hade kunnat haft några döbenpreparat som man tränar på i skolan. Döben? Men det har jag tyvärr inte. De är kasserade. Sen har jag ju en grej som jag använder ju den ganska mycket i och för sig. Ja, okay. Men det är ju någonting som är lätt värt det där. Ja. Låt höra. Det är en kniv som är gjord i damaskusstål. Det är vikt flera gånger så det blir såna ådringar på bladet. Och den är handgjord utav en kille som håller till i Åre. Och det är renhorn och fjällbjörk i skaftet. Cool. Ja, det här går jag igång på. Ja, jag vet att du går igång på det. Ja. Jag kan inte, jag vet inte. Kan man, har du någon bild eller har du den i närheten? Jag kan visa den. Ja, gärna. Men då måste jag kuta upp. Ja, ja. Men gör det då. Eller? Orkar du det? Ja. Ja, det är grymt. Ja. Bra, vi väntar här. Ja, gör det. Kan man slå igång det här arslet? Ja, eller? Gör det. Ja. Slå igång arslet. Då får du göra det själv. Ja, då men det är bara ett riktigt hett arsle. Och vet du vad det där är för någonting? Det där är ju arslet. Okej. Oj, jävlar. Mm. Och det är ju alltså, det är ett jättefint hantverk. Det är från en hantverkare till en annan hantverkare. Mm. Och om du tar av den så ser du vad Just det, shit. Vad tror du man får för man säljer en sån här? 9000. Ja, just det. Jävligt fint. Den är väldigt fin. Ja. Men jag tänker på att med tanke på att det här ljudsystemet kostar 68 000, så funderar jag på om det känns som att vi kanske byter ner oss lite grann i värde. Och därför så tänker jag spontant att vi behåller ljudsystemet. Ja, jag håller med. Du håller med? Ja, jag håller med. Ja. Men fint. Fin kniv. Ja, jag är glad för det. Ja, men det. Ja, exakt. Ja. Ja, men det var bra. Det var väldigt bra. Ja, precis. Blir det inget byte än? Nej. Tack för erbjudandet. Ja. Okej. Då är det dags för demolering. Den där är demolerad. Ja, den här var ju klart. Den här är redan demolerad. Oh, nej. Ja. Vi skiter i den. Ja. Jo, men vi vill ju också demolera någonting innan vi åker härifrån. Då undrar vi, vad har du tagit med dig som vi får demolera? Jag tänkte lite grann på effekt här då. Och det är ju roligt att demolera saker, det tycker även jag. Så jag har med mig en gammal vattenmelon. Så jag tänkte att vi skulle spränga i bitar. All right. Eller skjuta då. Och det brukar du ha i verksamheten när då? Det här är egen odlat. Ja. Det här är ju klockrent. Och hur ska vi demolera den? Med en hagelbrakare. Här på plats? Ja. Har du hagelbrakare här? Jajamän, det har jag. Fan vad kul! Ja. Grymt. Ja, men det kör vi direkt. Men då, vart ska vi göra det då? Vi åker ut på en åker här, tänker jag. Ja, ja. Ja. Okej. Okay. Vi drar. Vi kör direkt. Ja, det blir nice. Ja. Där är bra mannen. Nu kör vi. Ja, den ska vara lite mer i mitten. Nej, eller? Och sen så ska du få tänka på om vi kan studsa någonting från... Inte från träet, men från... Men jag tror inte att det är så stor chans. Ja, ja. Vi gör så här. Annars är vi märkta för livet. Ja, exakt. Ja, det blir kul. Ja, tänk om för. Är du med då? Vänta, kul projekt. Det kan du göra nu. Okej, det är bara att köra när du är redo. Ja, okej. Thank you.
Jag fick för den! Yes! kan man kolla på den i slow motion nu på en gång? Ja, det kan du göra. Snyggt jobbat! Oj, jävlar vilken impact! Nu har vi träffat Gabby. Nu har vi träffat the fucking Gabby. Men säg något om Gabby. Dynamit, säger jag. Dynamit? Ja. Det är alltså en jävla massa krut i den kvinnan. Det stämmer. Helt sant. Härnäst, vad ska vi göra då? Härnäst, Simon, ska vi faktiskt träffa... drumroll... dig! Wow. Ja, exakt. Ett litet specialavsnitt. Det blir det. Där vi ska kika närmare på ditt företagande och entreprenörskap. Ja, och sen ska vi också träffa dig. Ja, men det blir lite längre fram. Det blir det. Jajamän. Ja, men vi avslutar där då. Vi avslutar där. Tack och hej! Hej!